Ma devi usare combo, combo devi usare combo. Mi gioco tanto vorrei io, dici mongo. Ma io per dire. Ma è. Ma ce l'hai svogliato tu mi huve. Ma stai fan tu mi huve, cioè. Ma è chillo. No, exakt. Det är så lite pengar. Tänkte det. Men alltså, ey. Du huve. Jag vad fan tror inte det blir lack eller? Ey Mackan, du, jag kör kod, ska du ta min bättre... Ja. Är det du som håller på att gå som ett jävla mä här uppe? Nej. Håller på och juxar. Åh nej, vad fan, Charlie, hjälp mig! Din grabba, jag uxar, jag uxar. Kolla! Nej, men Charlie! Bra! Jag sålde det bara. Ja, det gjorde du verkligen. Men han, nej, Charlie! Bra! Skicka också. Ja, jag droppar bredvid dig, jag ska ha mina grejer. Charlie, ni grabb utanför. Han kommer ner i fallskärm. Ja, men ingen vapen här. Jo, den där visst då. Jag försöker ta den där macken. Charlie, vad fan har du på med? Nu är vi slutat. Du ser som ett jävla mä här. Hej, zonen kommer du så. Ja, no shit, men jag försöker catcha lite... Jag backar lite. Men jag ser skämt. Han är över highway. Vad är det för jävla zon det här är? Kolla, jag kommer inte ut. Charlie, jag kommer inte ut. Jag kommer dö. Så. Ska vi skjuta? Oh! Jag dinkade han! Allt F10, vad fan är det här? Vad fan är det här? 400 kronor! Är det boys här? Oh ja. Klart som fan det är boys. Men Charlie! Vart är han? Alltså, skämtar du? Charlie, jag chansar att han kan ta det där. Bra! Hur fan kom han dit? Men Charlie, du borde vara kvar där. Charlie, det är någon som har planterat en bomb. Alltså i... Fan, det är någon som planterat en bomb ju. Det är jag! Spring! Men var? Ja, men Charlie! Ja, det är grabb här, det är boysen är här. Men hjälp mig! Ja, oh, nej. Men Charlie! Du säger inte vad bomben är! Alltså. Jag ska aldrig spela med dig, Charlie.